Hej och välkomna till Karina tipsar! Idag ska jag visa er hur man gör naturligt medel mot ohyra som man kan spruta då på växter. Så det är ju ganska onödigt att köpa dyra såna här flaskor och sprayflaskor med bladlusmedel och sånt här då liksom i affären, för att de är ju faktiskt rätt så dyra. Så det som man behöver ha då, det är till att börja med en sån här 1 liters sprayflaska. Och vi ska ha lite grönsåpa, är också bra att blanda i. Och det sista då som vi ska blanda i, det är då rödsprit. Fredagen och helgen är räddad. Så då tar vi de här 3 sakerna, grönsåpan, sprayflaskan och rödspriten, och ställer i diskhon. Så ska jag ta och visa er allihop hur man blandar ihop ett ekologiskt och biologiskt medel mot ohyra i krukväxter. Man kan även använda i trädgården om man har en sådan, men nu har ju inte jag det. Så att jag får ju nöja mig med mina krukväxter här hemma. Men de kan ju faktiskt få ohyra dem också, och det är ju inte kul. Så, då har vi detta här i diskhon. Och då börjar vi med sprayflaskan. Detta är ju en 1 liters sprayflaska då. Så jag tar ju inte riktigt, jag tar upp till denna kanten här ungefär då. Så, denna. Och då är det faktiskt som så att vi ska faktiskt ha, vi börjar då med grönsåpan här. Då tar jag ett decilitermått. Där är kameran, ja. Jag häller i 1/2 deciliter såpa i det här måttet. Då ska vi se. Eller det är lite fint över där. I sprayflaskan. Sen ska vi ha 2 stycken matskedar. Med rödsprit. Kom ju lite utanför, men det är ju inte så lätt det här. Så. Då har vi gjort det. Sätta på den här lilla grejen också. Inte skaka då, utan blanda så här då liksom lite fint. Den läckte lite den här flaskan, men ja, den ska man ju inte ha upp och ner hela tiden då, utan så. Men då var den blandningen gjord. Så då 1 liter vatten, 1/2 deciliter grönsåpa och 2 matskedar med rödsprit. Så har vi den lilla blandningen klar här då, i denna lilla flaskan här. Ja, då har jag min lilla blandning då med 1 liter vatten, 1/2 deciliter grönsåpa och 2 matskedar tesprit i denna. Och då har jag blandat runt det lite så att det inte ska bli liksom en massa såpaskum i den, så att jag har inte skakat den. Men sen är det ju som så att jag har ju en väldigt, väldigt sån här ledsen apelsinplanta som fick spinn för ett litet tag sedan, och det såg ut som lite spindelväv då runt omkring. Och då tänkte jag att jag skulle försöka rädda livet på denna så att den kan få vila nu över vintern. Och sen så sätter jag ut den till sommaren på balkongen i solen när det blir varmt. Så hoppas jag att den lever då. Så att då sprutar jag lite så här försiktigt på själva växten så. Och sen så sprutar man i jorden, för det kan vara ohyra då som är i jorden som kommer då upp på själva plantan där. Så, nu har jag besprutat min planta då med
biologiskt och ekologiskt ohyremedel mot växter. Så att då får vi se hur det går med den här apelsinplantan. Jag kommer att göra så att är det så att plantan tar sig, så kommer jag ju att göra en film till om detta. Då kommer ju jag att kalla den filmen för "Så här gick det med min apelsinplanta". Och då kommer jag att referera till den här Carina Tipsare-filmen. Så att ja, det ska bli spännande att se om den överlever vintern och kan övervintra då inne. Egentligen ska den stå lite småkallt, så där typ 15 grader ska det egentligen stå i då inne. Men jag har ju tyvärr inget sådant utrymme som är på 15 grader enbart. Så att jag får ställa undan den någonstans i ett litet hörn här hemma. Och hoppas på att den lever till nästa sommar. Så det var ju allt jag hade för idag. Så jag hoppas att ni tyckte om det här tipset. Så ska vi se lilla apelsinplantan, hur det går med den till nästa år. Och jag tackar för att ni har tittat. Ha det bra. Hej då.